Jag fullkomligt älskar familjefilmer och i veckan så tittade jag på en ny svensk familjefilm som heter Monkey som har premiär på juldagen. En varm och rörande berättelse om en familj där allt ställs på ända. Och den här filmen jämförs redan med klassiken E.T. Jag tänkte att vi skulle bara ta och titta på ett klipp. För en kväll så hände något mycket underligt. Hallå, är det någon där? Aj, aj, aj! Hej, mamma. Varför har ni låst för? Man kan säga vad man vill om mormor, men hon skvallrar tant, det är hon inte. Lovar du att inte berätta för någon då? Såklart. Inte ett ord. Ja, mamma. Det var inte jag som tog hit dem. Yes, så här har vi trion. God morgon, säger jag till Frida Hallgren. Och vi har Johan Pettersson och vi har Julius Jimenez. Ja, hur känns det att se de där bilderna nu då? Det var en härlig tid. Ja. Och jag kan säga att det är 22 december redan som det är premiär. Så att, då ber jag om ursäkt. Då har man tid att se den innan jul. Man får gå när man vill, ja. Men man kan gå redan den 22. Ja. Kul att se. Jag tänkte att man, det jag slogs av när jag såg filmen var att det var, ni hade så härlig stämning er emellan, så att säga, familjen. Ja, den är spelad. Ja, precis. Och jag tänkte att då måste ni spela här också. Då. Frida är jätteduktig skådespelare. Ja, jag är så duktig på att spela att det är mysigt, ja. Fast det inte är det på riktigt. Nej, det är skitjobbigt för oss i det här. Ja. Nej. Du gjorde ett bra jobb i så fall. Ja, vad bra då. Ja. Det var tufft. Men vi klarade det. Men någon måste göra det. Ja. Nej, men faktum är att Maria Blom jobbar väldigt mycket så att hon repeterar innan sina filmer och skapar karaktärer och så här. Så vi hade jobbat väldigt mycket innan med att skapa våran familj och värmen i den och fördjupa karaktärerna. Så att det var väldigt lätt när vi väl kom in i vårt hus. Ja. När vi skulle göra det, det var mycket lättare att sätta igång liksom. Ja, precis. Julius, en del känner kanske igen dig som Håkan Bråkan. Ja, nu kommer man känna igen dig som någonting annat. Men du berättar lite grann, vad handlar filmen om? Det handlar om en familj som har gått igenom något väldigt, väldigt jobbigt. Och så ska, de ska ta sig tillbaks. Men ändå så kommer en apa som börjar på en väldigt stor hemlighet. Mm. Och precis, och det undrar man ju då, Johan, vem är den här apan? Ja, det är ju en som man får reda på lite mer om i filmen när man tittar på den. Vi ska inte berätta så mycket om vad det här är. Det är ju vår hemlighet. Ja. Familjen har ju henne som en hemlighet. Och det blir liksom konflikten i filmen också gentemot samhället och svärmor. Och hur ska vi förhålla oss med att vi har en apa och samhället utanför? Vad tycker de om det? Eller? Ja. Får man ha en apa? Ja, precis. Ja, precis. Och sen finns det så mycket annat som vi inte kommer att prata om som vi vill att folk ska uppleva när de ser filmen också. Mm. Men Frida, det här familjen är ju ganska, den är varm, lite rörig, lite bohemisk skulle jag säga. Det känns som att ni har flyttat från stan till landet och driver en utförsbacke, slalombacke. Slalombacke, ja. Ja. Och då tänker jag att den har ju faktiskt redan jämförts med filmen E.T. som vi växte upp med i alla fall. Hur känns det? Jag tycker det känns fantastiskt för att E.T. är en av mina bästa filmer. Jag tycker väldigt mycket om den här genren, äventyrsfilm, familjefilm där alla kan titta tillsammans. Så jag tycker verkligen att vi har lyckats med det. Mm. Det finns någonting för vuxna, det finns någonting för barn. Det är det som de här Pixar-filmerna är också. Och samtidigt som det finns ett djup och en frågeställning. Mm. Och att det är barnens perspektiv också, för så är det i E.T. Ja, exakt. Att det är Frank som Julius spelar som är den vi utgår ifrån. Mm. Det är mycket som går att jämföra med E.T. Men att jämföra med den också, det är att det är otroligt vackert foto och liksom väldigt mustigt och så här, mycket natur. Och, en matiné. Och ett mått av magi. Ja, det får man ju säga. Men då tänker jag, Julius, det är ju så att apan då, Monkey, det är ju en animation. Och mycket har du gjort i ditt skådespelarliv än så länge, men du har aldrig spelat mot en tecknad apa, det kan jag lova. Nej. Hur gick det till rent praktiskt? Alltså, vi hade ju en skådespelare, Nina, som hon heter, vi repeterade med henne innan ju. Så man kunde liksom hitta med hur beter sig apan nu. Och sen, så man kommer in i grejen mycket bättre. Ja. Och sedan så spelar vi mot, som jag säger, vägg. Man spelar mot en vägg. Den var ju liksom, Ibland hade vi en docka också. Ja, men det var det. Alltså, jag menar ju liksom... Alltså, det är ju som att spela mot en vägg. Ja, det var väldigt lite
man fick tillbaka. Ja. Andra tagningen så håller hon en prototyp som är som en gibbonappa. Och så hoppar hon med den så här så att vi ska liksom kunna se blicken. Och sen nästa tagning, nummer tre, försvinner bägge de två och så låtsas vi. Och där tecknar de in apan sen. Okay. Så Nina var ju vår apa, så att säga. Precis, och går under namnet apan fortsätter då. Ja. Med väldigt mycket moment också. Liksom. Mm. Mm. Med det då i bagaget, tittare, så ska vi titta på nästa klipp där just apan gör entré. Då tänker då någon som hoppar runt där med en apdocka, fast då ser det inte ut i tv. Kolla här. Vad är det? Ja, du var lite imponerad av dig själv där, att du fångade ägget. Och jag gjorde det faktiskt direkt. Det var inte repeterat då? Alltså. Nej. Men jag tänker på att det här har ju varit, det beskrivs som den dyraste svenska familjefilmen som har spelats in. Och mycket beroende då på såklart animationerna, så att säga. Det var apans gage. Apan, han är ju den bäst betalade, eller hon då? Ja. Hur känns tungt det? Tungt gage. Ja. Det var kul. Det var... Kul för henne. Djuren precis. Ska jag också ha. Ja, jag är inte bitter, pröjs. Eller vad säger man? Nej. Men jag tänker på, som sagt, som jag sa i början, jag slås ju och tycker ni har en så himla fin stämning i familjen. Jag tänker, hur man, om man är förälder själv, då, hur mycket kan man hämta ur det där i en sån roll? Nej, men du menar de som tittar ja, på... Ja, jag tänker som... på er själva. Nej, man får ju... Alltså, det är ju, manuset är ju som det är. Maria skapar den stämningen som hon gör. Och sen så är det... Det här är en film som skiljer sig på det sättet också. Vi behöver ha en bra stämning. Mm. Och det slog mig när jag tittade på den själv, att det är en fin film och det är en bra stämning, man hjälps åt och även samhället vill hjälpas vill åt. Väl, ja. Vill också, väl, på ett sätt. Precis. Så, och det är liksom, vi ganska behöver ha det. Ganska ovanligt att se en fin familj, en kärleksfull familj. Oftast är det ju en ganska dysfunktionell familjer man får se. Ja, liksom. För att ha en konflikt i det. Liksom. Mm. Nej, men det är klart man tar jättemycket från sig själv, alltså på ett sätt. Men när jag såg filmen så kände jag att jag önskar att jag var mer som My, min karaktär. Okej, okay. Ja. Liksom, ja, det är väl inte för sent ändå. Nej, verkligen inte. Inte för att jag tycker du behöver det. Men... Kära föräldrar, inspireras. Precis. Och Julie, sen fick ni åka till Thailand också. Ja, det var ju riktigt kul. Det var inte så dumt, va? Nej, det var ju väldigt speciellt också när vi åkte på det här apreservatet. Ja. Det var väldigt fint där. Mm. Ja, Gibbons Center, där de räddar Gibbons från... De har ju det i turismen och så. Mm. Och det var superhäftigt. De sjöng. Det var bara en sån ljudmatta som låg och bara var helt... Det lät väldigt mycket. Ja. Mm. Frida, du spelar ju också i Solsidan som går på biograferna just nu. Men yes. Johan, rätta mig om jag har fel, men är detta din första långfilm? Det stämmer. Ja. Och hur var det äventyret då? Nej, men jag fick... Jag var ju bara glad att Maria Blom hörde av sig till att börja med, så att jag var ju bara glad. Mm. Maria som har gjort Masjävlar till exempel. Ja. Ja. Och få jobba med Frida och med Julius också. Så att det var... nej, men jag kunde bara liksom... Maria sa till mig, du behöver inte tänka så jävla mycket, gör som jag säger bara. Och det var väldigt skönt. Ja. Och han gjorde bra ifrån sig sin första roll. Väldigt bra. Tackar Maria också. Mm. Men alltså, nu har du fått vara Håkan Bråkan, och du har fått åka till Thailand och spela mot en animerad apa. Vad väntar han näst liksom? Väldigt mycket. Nej, men jag har gjort väldigt mycket nu. Ja. Kanske lite paus eller... Ja. Man vet aldrig. Nej, du ska gå i skolan nu och ta det. Ja, skolan ska ta tag i. Ja. Det har jag inte gått i. Det räcker. Precis. Fast du är duktig, men vänta några år till. Ja, absolut. Ja, men det var i alla fall en väldigt fin upplevelse att se. Och jag blev både glad och lite ledsen när jag såg den. Men känslan var fin när eftertexterna rullade. Så att, tack snälla för ett bra jobb och kul att ni kom hit. Tack. Och 22 december, ingenting annat. 22 går bra. Ja, precis. Så Frida, Johan och Julius, tack snälla för att ni kom hit. Tack för att vi fick vara här. Får vi tacka också, såklart.